Shalom vänner, profetisk uppdatering 5 augusti 2024. Blackstone, BlackRock och World Economic Forum. Finns det kopplingar? Ja, minsann, det gör det. FN:s framtidspakt och superkontroll med Kina som förebild kan vi faktiskt säga än en gång. Det är mitt huvudämne. Men först bara några tankar om OAS-rörelsens sommarkonferens. Jag har inte hört något så jag kan inte bedöma och uttala mig om någonting. Förutom att jag undrar över hur i all världen man kan kalla katoliken kardinal Anders Arborelius att tala. Han tillber och upphöjer den katolska Maria, modergudinnan. Hur resonerar man då? Daniel Wiklund som gratulerade föreståndaren i Gileadkyrkan till den nya apostoliska reformationen i början på 2000-talet. Han är också en av talarna. Undrar om han fortfarande skulle gratulera dessa falska högmodsapostlar eller maktmänniskor i NAR. Frågetecken, frågetecken. Jag bara kastar ut det. Men jag skrev en del om bland annat då Anders Arborelius i Olins funderingar för en del år sedan. Så jag vill bara läsa några citat, några meningar av Anders Arborelius. Låt oss med förtröstan och ett barns tillit vända blicken till Maria, fridsförstens mor. Låt oss i början av detta år be henne att hjälpa Guds folk. Maria är både Jesu mor och vår mor. Hon kan idag när vi med hela kyrkan bönfaller om fred för världen ge oss hopp och uthållighet. I Jungfru Maria, den obefläckade och syndfria, får vi en underbar ikon av en värld i fred och försoning. Hon står som en mur mot allt vad strid och synd, våld och förtryck heter, just eftersom hon är Guds moder. Slutcitat. Lögner och ren hädelse. Anders Arborelius är inte en sann kristen enligt bibelordet. Han är avslöjad som en falsk lärare. Det är inget snack om den saken. Sen vad han står och säger i OAS-rörelsen, ja men det har vi ju lärt oss sedan många, många år. Det visar ju hela historien att katoliker kan ju vara lite som kameleonter och ändra budskapet. De vet ju vad som passar in där, naturligtvis. Men detta är hans egna ord, detta är vad han bekänner. Bibeln säger att vi ska ha blicken fäst på Jesus Kristus, Guds son, ingen annan. Hebreer 12. Den enda som kan ge frid, hopp och uthållighet är Jesus, Guds son. Jesu riktiga mor Maria, som vi läser om i Bibeln, var inte syndfri. Hon var en syndare precis som vi alla och måste bli på nytt född och frälst. Jesus, Guds son, är ensam syndfri, den enda syndfri genom alla tider. Avbilder och bilder för tillbedjan är förbjudna enligt andra budet i andra Mosebok 20. Detta har kyrkan och katolska kyrkan då framförallt effektivt hoppat över. Ikoner som används i tillbedjan är alltså avguderi, avgudadyrkan. Det här är dags att vakna över alla i svenska kyrkan och alla som använder sig av ikoner. Det är förbjudet faktiskt enligt budordet. Och jag vet att många till och med, alltså eftersom inte det här förbudet finns med i de 10 budorden som är allmänt då utskrivna från andra Mosebok 20 på svenska. Så är det faktiskt kristna som
trots att de har varit troende i många år, inte vet om det. Men läs hela kapitel 2, 20 i andra Mosebok, så ser du att det är förbjudet att göra avbilder och bilder. Och detta är naturligtvis bilder i syfte att tillbe. Det kan man kalla hjälpmedel, det är lika förbjudet för det. För man lägger en vikt i den där bilden som inte är tillåten. Maria, den riktiga Maria, inte den katolska Maria, utan den vi läser om i bibelordet, var Jesu mänskliga mor. Och inget gudomligt kom via henne, bara från den helige ande. Därför är Jesus sann människa och sann Gud. Sann Gud som blev människa. Han är både fullt ut människa, fullt ut Gud. Jesu mänskliga mor gjorde bara att Jesus föddes som människa. Detta är vad Bibeln säger. Allt annat är hädelse som Anders Arborelius står för. Och det han beskriver, det är alltså himlens drottning. Som då är en hednisk avgud. Modergudinnan. Gaia eller Maja. Det finns många namn. På denna avgud. Ja, jag blir lite upprörd när jag ser detta. Alltså, hur lättlurade många kristna är. Så naiva. Och nu vet vi att OAS-rörelsen öppet säger att man främjar ekumenik. Eller att göra enheten synlig. Och detta är med katolska kyrkan. Och det är inte enligt Bibeln. Tvärtom. Det varnas vi för i Bibeln. För vi vet vart det leder. Men nu går jag till huvudtemat. Vi ser tydligare än någonsin. Hur allt leder till Uppenbarelseboken 13. Som beskriver en global superkontroll. En världsregering och en falsk världsledare. Falsk messias, falsk Kristus och den falske profeten som samlar alla religioner, vilket är den enda som har makt att göra, och det är påven i Rom. Vi ser också hur Uppenbarelseboken 18 går i uppfyllelse om kontroll över ekonomi, hela världen. Alla jordens kungar eller ledare och köpmän, alltså företagare, styr världen. Och det här handlar om FNs toppmöte i september, nästa månad alltså, 2024, om framtidspakten. Vi ser det allt tydligare det Bibeln beskriver kommer att ske. Gud har avslöjat allt i förväg i Bibeln. Och nu ska jag läsa ur en artikel av David Bowen. Överskriften är följderna av att Blackstone och World Economic Forum köper vår genetiska information. Det har nyligen talats om Blackstone, att Blackstone skulle köpa Ancestry.com för 4,7 miljarder dollar. Stora summor. Det oroande med den här nyheten är att Blackstone nu har tillgång till miljontals människors DNA. Låt oss diskutera två frågor här. För det första är denna försäljning inte ny. Det hände i december 2020. Så varför kommer det här upp nu? Vi ska titta på det om bara en minut. Folk kanske inte inser historien om Blackstone ENC. En uppenbar fråga att ställa är, har det någon koppling till World Economic Forum? Om så är fallet, vilken typ av koppling? Här är den verkliga oron bakom dessa två frågor. Har detta köp av miljontals digitala register över människors DNA förmågan att kopplas till 2030-agendan för World Economic Forum? Svaret är ja. Som sagt, detta köp av Ancestry
Blackstone.com skedde för över 3 år sedan i december 2020, kort efter Blackstones köp väcktes en stämningsansökan i Illinois. Rättegången hävdade att Blackstone bröt mot avsnitt 30 i Illinois 1998, genetisk information, privat act. Jag har inte helt koll på förkortningen där. Denna lag föreskriver att ingen person eller företag får avslöja eller tvingas avslöja identiteten på någon person på vilken ett genetiskt test utförs eller resultaten av ett genetiskt test på ett sätt som tillåter identifiering av testobjektet. Båda målsäganden i denna rättegång hade köpt DNA-testprodukter från Ancestry och lämnat in salivprover för genetisk testning. Eftersom Ancestry påstår att parat ihop kärandens genetiska tester med personligt identifierbar information, såsom namn, e-post och hemadresser, hävdade det att Blackstones avslöjande av deras genetiska identiteter bröt mot paragraf 30 i lagen om genetisk informationsskydd. Tyvärr, i maj 2023 dömde domstolen till förmån för Blackstone och ogillade stämningen. Ancestry.com, som grundades 1996, är ledande inom den digitala prenumerationsbranschen och har fortsatt att växa avsevärt. Hittills har Ancestry mer än 22 miljoner människor i Ancestry-DNA-nätverket och en omfattande samling av över 20 miljarder poster. Blackstone, enheten som köpte Ancestry.com, är involverad i fastigheter, krediter, infrastruktur, hedgefonder och försäkringar. Från och med maj 2024 förvaltar Blackstone mer än $1 miljard i totala tillgångar, vilket gör det till ett av de största värdepappersföretagen globalt. Låt oss svara på frågan. Har Blackstone Inc. någon koppling till World Economic Forum? För att ta reda på det måste vi titta på dess historia. Blackstone och BlackRock är separata enheter. Men 1988 startade BlackRock ursprungligen under Blackstones paraply. Blackstone, som nu äger Ancestry.com, grundades av Peter Peterson och Steven Schwarzman. Ursprungligen var det två kollegor på Lehman Brothers heter det, uttalas det kanske. När de grundade sitt eget företag bestämde de sig för ett namn som blandade deras efternamn. Schwarz är tyska för svart och Peterson kommer från grekiskan för sten, Peter eller Petrus. Å andra sidan grundades BlackRock av Larry Fink, som brukade förknippas med Blackstone, då Schwarzman och Fink arbetade tillsammans i 5 år, från 1988 till 1994. 1994, när Fink bestämde sig för att förgrena sig på egen hand, behövde han ett nytt namn på sitt kapitalförvaltningsbolag. Och Steve Schwarzman, medgrundare av Blackstone, föreslog att man skulle ha ett efternamn med ordet svart i det. Således är BlackRock född från Blackstone. Idag har båda företagen en betydande roll i den finansiella AUM, eller branschen tillgångar under förvaltning. Blackstone förvaltar över $368 miljarder i tillgångar och BlackRock, den största kapitalförvaltaren globalt, förvaltar över $5,4 miljarder. Båda företagen har en närvarande och fast koppling till World Economic Forum. BlackRocks koppling till World Economic Forum kommer från deras vd Larry Fink, som sitter i dess styrelse.
vid årsmöte 2022 i Davos undertecknade BlackRock ett avtal för att främja genusinvesteringar. Genuslims innebär att de kommer att fokusera på att investera i företag som specifikt har en högre representation av kvinnor i sina styrelser och i ledande befattningar. Detta avtal knyter an till World Economic Forums agenda för samhälle och jämlikhet. Året efter, 2023, talade Fink vid årsmötet i Davos, denna gång med fokus på World Economic Forums ESG-agenda. ESG står för Environment, Social and Government, alltså miljö, samhälle och regering. Vilket är början på en social kreditpoäng. När Central Bank Digital Currency System, CBDC, implementerades kommer ens sociala kreditpoäng så småningom att diktera hur mycket pengar du kan komma åt och hur du kan spendera dessa medel. Din sociala kreditpoäng kommer att kretsa kring hur mycket du följer riktlinjerna som införts av makterna. Du kommer att få poäng på hur du lever. Ja, som jag sa, Kina som förebild. Slaveri. Globalt slaveri. För att återgå till Blackstones köp av Ancestry.com har detta köp av miljontals digitala register över människors DNA förmågan att kopplas till agendan för World Economic Forum. Svaret är ja. Blackstones vd Steven Schwarzman är medlem i International Business Council i World Economic Forum och äger nu Ancestry.com. Som styrelseledamot är han avgörande för att uppfylla World Economic Forums globala agenda. Genom sitt partnerskap med Världsbanken, FN och företag som Blackstone och BlackRock har World Economic Forum nu tillgång till miljarder DNA-register. Det betyder att den har medel för att kontrollera världens ekonomi, kreditpoäng, bostäder, livsmedelsproduktion, hälsovård, jämställdhet och utbildning. Allt för att uppfylla sina 17 områden i Agenda 2030 för hållbar utveckling. Så kallad hållbar utveckling kan vi ju tillägga. Den mest ohållbara i verkligheten. Än en gång har ännu en pusselbit lagts på plats när världen går mot att etablera ett framtida antikristsystem med en värld. De goda nyheterna är att Jesus också har en plan och hans plan för framtiden kommer inte att stoppas. Slutcitat. Då går jag över till en annan artikel i PNW, Prophecy News Watch. FN kommer att underteckna framtidspakten om mindre än 60 dagar. I september kommer FNs 79:e generalförsamling att stå värd för det mycket efterlängtade framtidens toppmöte. Där nationer kommer att underteckna framtidspakten som representerar ett stort steg mot skapandet av en världsregering. När FN förbereder sig för den 79:e sessionen i FNs generalförsamling verkar allmänheten farligt omedveten om FNs planer för framtidens toppmöte. Det är vid toppmötet där medlemsländerna förväntas utlysa en planetär nödsituation. Som en del av den så kallade Pact for the Future, eller framtidspakten. Även om UNGA är ett årligt möte är årets sammankomst unik på grund av tillägget av framtidens toppmöte som kommer att äga rum i New York City den 22 och 23 september. Toppmötet har pågått sedan åtminstone 2022. Efter upprepade uppmaningar från FNs generalsekreterare Antonio Guterres
att flytta över finansiella resurser för att snabbt slutföra Agenda 2030-målen som FN satte upp 2015. I september 2021 släppte generalsekreteraren sin rapport Vår gemensamma agenda, Our Common Agenda, som uppmanade till att påskynda genomförandet av målen för hållbar utveckling och åtagandena i FN 75-deklarationen. Vår gemensamma agenda krävde också ett toppmöte för framtiden för att skapa en global konsensus om att förbereda oss för en framtid som är full av risker men också möjligheter. Summit of the Future säger att resultatet av framtidspakten kommer att bli en värld och ett internationellt system som är bättre förberett att hantera de utmaningar vi står inför nu. Framtidspakten kommer sannolikt att bli ytterligare en del av förändringen mot en värld som styrs av icke-valda internationalistiska politiker. Under framtidens toppmöte kommer FNs medlemsländer sannolikt också att rösta för att radikalt förändra själva FN, vad vissa kallar FN 2.0, och själva karaktären av hur nationalstater fattar beslut om planetens framtid. FN har också nyligen meddelat sin plan att underteckna en global digital compact vid framtidens toppmöte. Det är alltså det här globala digital idet. Det uttalade syftet med GDC är att upprätta ett inkluderande globalt ramverk avgörande för åtgärder som krävs för flera intressenter för att övervinna digitala data- och innovationsklyftor. FN hävdar att avtalen kommer att bidra till att främja en öppen, fri, säker och människocentrerad digital framtid för alla, samtidigt som den hjälper till att fullfölja målen för hållbar utveckling. Även om nyheterna om framtidens toppmöte och framtidspakten har börjat smyga sig in i det oberoende medieutrymmet är allmänheten fortfarande helt omedveten om detta möte och konsekvenserna av de avtal som diskuteras. Jeffrey Sachs, förespråkare för världsregering. Trots allmänhetens okunnighet är framtidens toppmöte på gång i den akademiska världen. Till exempel publicerade ekonomen Jeffrey Sachs nyligen en opinion om toppmötet där han hyllade fördelarna med FNs ansträngningar. Sachs kan vara bekant för läsarna på grund av hans ordförandeskap för Lancets covid-19-kommission mellan 2020 och 2022. En position som han använde för att ifrågasätta källan till covid-19-paniken. I mars 2023 vittnade Sachs också inför den amerikanska kongressen angående finansieringen av forskning om förbättring av funktioner och labbläckage-teorin. Han har varit framträdande i alternativa medier inklusive Jimmy Dore och Russell Brand. Sachs har dock länge varit en förespråkare för FN och deras SDG. Sachs är chef för Center for Sustainable Development, center alltså för hållbar utveckling vid Columbia universitet. Det bör också noteras att Columbia universitet är hemmet för den ursprungliga teknokratirörelsen. Sachs är också ordförande för FNs nätverk för hållbar utveckling och fungerade som särskild rådgivare till FNs generalsekreterare 2001-2018. Han var också rådgivare till tidigare FNs generalsekreterare Ban Ki-moon. Så det borde inte komma som någon överraskning att Sachs den 21 juni förespråkade framtidens toppmöte och ett världsregeringssystem.
Naturligtvis är uppmaningen till världsregering uttryckt i termer som multilateralism, men slutmålet är detsamma. Slutet för nationalstater och genomförandet av ett världsstyrande organ med makt att påverka nationell politik. Slutcitat. Jag uppväxt med föräldrar som var bibelläsare, kännade Gud och som såg detta. Då den äldre generationens kristna, de läste Bibeln, de studerade Bibeln och de sa detsamma som sker idag. Och jag minns mycket väl när jag hade pappa i livet och vi hade många samtal om det profetiska ordet, Bibelns profetier. Mina föräldrar var Israelvänner utifrån Bibeln, älskade Israel, välsignade Israel och judarna och bad för dem. Och jag minns så väl när pappa sa FN kommer att bli det som Bibeln beskriver i den yttersta tiden. Och FN kommer att gå emot Israel. När alla folk ska samlas emot Israel. Det är FN. Och nu ser vi vad som händer. Som jag sa Uppenbarelseboken 13, som alla som är vana bibelläsare känner till. Och även icke-kristna en del känner till märket 666. Människans styre i ekonomi, religion och politik utan Gud. Ja visst använder man Guds namn, men ni vet i det okulta så påstår man ju också att man tror på Jesus. Man tror på Buddha, man tror på vad man vill. Men Bibelns Jesus kan aldrig någonsin sammanblandas med någon annan religion. Den som bekänner sig till Jesus Kristus i Bibeln, Guds son, Messias av evighet, kan aldrig blanda in en falsk religion eller en annan religion. Jesus är enda vägen till Fadern. Jesus är enda vägen till Gud. Det är så kristallklart i Bibeln och det är det valet som man måste göra faktiskt. Och som alla måste göra. Om man inte tror på sonen, då har man inte livet. Då har man inte evigt liv. Men den som tror på sonen har evigt liv, säger Bibeln. Och det vi ser här, det är läskigt. Det är obehagligt. För vi vet vad Bibeln säger. Det kommer leda till masskontroll, superkontroll. Precis som den värsta kontrollen i Kina. Kommer det leda till slaveri, där all frihet kommer att försvinna mer och mer. Vi ser det redan nu. En åsikt i media, mainstream media. Och det borde väl varenda sund, självtänkande människa, alla tänker själva, men ni förstår säkert vad jag menar, alla som verkligen tänker till, måste väl ändå bli misstänksam när alla lögner som kom ut genom media, alltså under pandemin, den planerade pandemin, om vaccin, sprutorna. Alltså ingen röst fick komma fram i media som var kritisk, som ifrågasatte, som hade bevis emot. Ingen. Inte en kritisk röst. Det här är ju hjärntvätt och manipulation totalt alltså. Fruktansvärt vidrigt. Och som ni vet så är vi ovaxade och kommer alltid att vara. Och vi uppmanar alla att akta sig för dessa giftiga, livsfarliga saker som har gjort att många har dött, en för tidig död, och många har blivit sjuka och fått lida av dem. Man planerar nu en ny pandemi av fågelinfluensa.
Och i Finland har man redan börjat att växa. Och det här är helt galet. Det här är byggt på lögner. Och jag har inte länken här nu och jag kan inte heller lägga in videon med svensk text. Den finns på engelska, men om ni går in på End Time Ministry kan ni höra där. En expert på detta som förklarar hur sjukt det här är. Avslöjar totalt de här lögnerna. Så gör gärna det och sprid det. End Time Ministry har ju varit utsatt för ren förföljelse på grund av att de sprider sanningen. Guds ord och avslöjar det alla dessa lögner. Men vi får räkna med det den här tiden, tyvärr. Men det är Gud som sätter gränser. Det vet vi. Mörkrets makter kan inte gå hur långt som helst. Och Gud har sista ordet. Han kommer att gripa in. En annan artikel från sajten vaken.se som jag inte rekommenderar, därför att de är totalt fullständigt blinda när det gäller Mellanöstern och Israels situation. Det förkastar jag fullständigt. Det är bara den artikeln här nu som jag citerar lite ur. Det är experter som intervjuas av The Defender, som de har lagt ut då på svenska här, som menar att planerna för EWC utgör ett direkt hot mot personlig frihet, hälsosuveränitet och nationell suveränitet. Dr. David Bell, en läkare inom folkhälsa, bioteknologikonsult och tidigare chef för Global Health Technology vid Intellectual Ventures Global Good Fund. Oj, det var långt namn. Ja, jag har inte översatt det här, jag hoppar över det. Han säger, det föreslagna vaccinationskortet återspeglar en ökande ansträngning att använda verktyg inom folkhälsan som ett medel för att koncentrera rikedom och kontrollera befolkningar. Det påminner mycket om tillvägagångssättet i delar av Europa före andra världskriget och tjänar i huvudsak ett liknande syfte. Att utesluta individer som inte följer regeringens instruktioner för samhället. Försöket i Europa är ett uppenbart nästa steg efter den senaste utvidgningen av övervakning enligt IHR. Ändringarna, vilket kraftigt ökar sannolikheten för återkommande nedstängningar för att möjliggöra obligatorisk vaccination som ett sätt att tvinga fram massanvändning och vinstgenerering från vacciner. Den nederländska advokaten Meike Terhorst kritiserade också pilotprogrammet och kallade ett digitalt vaccinationspass ett direkt hot mot vår frihet och också mot varje stats suveränitet. Alla våra befogenheter överlämnas till globalisterna, gruppen av bankirer och investerare, sa Terhorst. Catherine Austin Fitz, grundare och utgivare av Solari Report och tidigare biträdande sekreterare för bostäder och stadsutveckling i USA, sa att planerna för EWC representerar ett ytterligare steg mot att kontrollera arbete och resor med målet att kontrollera resurser och tillgångar. Fitz sa, målet är ekonomisk kontroll. Det finns inget legitimt folkhälsosyfte. Centralbankerna gömmer sig bakom en hälsoberättelse. Åtgärder som nedstängning är ett sätt att hantera inflation och resursbehov när penningpolitiken är starkt inflationsdrivande. Slutcitat där. Jag går tillbaka något här till första artikeln, bara för den är väldigt, väldigt lång. Men jag tar bara några utdrag här. Denna uppmaning till en nödplattform och tillkännagivandet av en planetär nödsituation är en av de potentiellt farligaste aspekterna av framtidens toppmöte. Liksom med
nollutkastet till framtidspakten och Climate Governance Commissions rapport från 2023 uppmanar Romklubben nationer att utlysa en planetarisk nödsituation och anta en planetarisk nödplan. De säger att en sådan plan borde baseras på det akuta behovet av att åtminstone halvera utsläppen av växthusgaser till 2030. Ja, så här är alltså Romklubben också involverad. Nu är det ju så att vi vet att koldioxid behövs för växtligheten. Det finns ärliga forskare, däribland kristna, som säger att klimatförändringarna har med solen att göra. Sen är det ju så att vi ser att väldigt mycket av det som rapporteras är överdrivet och lögner. Men visst är det så att extremväder har ökat, och det, säger ju Bibeln, kommer att ske. Det sa ju Jesus också i sitt eskatologiska tal som vi läser om i evangelierna. Men det beror inte på koldioxiden. Den används ju för att driva igenom detta kontrollsamhälle som det här innebär. Agenda 2030. Många har försökt att protestera mot galenskapen att få bort koldioxid. Det används för att driva igenom superkontrollen på jordens befolkning och kunna styra alla in i sin plan. Ja, det här är alltså jag som skriver detta då, eller säger detta. Och i artikeln här då så skriver David Bauer, är det ju då, dessa extrema krav på att minska utsläppen av växthusgaser, särskilt kol, har fått vissa forskare att dra slutsatsen att den vägledande filosofin för Romklubben faktiskt är en tro på eugenik, maskerad av en falsk miljöagenda. En förståelse av organisationens historia kan ge några ledtrådar. Ja, det är en hel del om det. Jag läser bara ett utdrag här. När vi letade efter en ny fiende för att förena oss kom vi på idén att föroreningar, hotet om global uppvärmning, vattenbrist, svält och liknande skulle passa. Gemensamt hot som kräver solidaritet från alla folk. Ja, vad kommer då denna framtidens toppmöte att innebära? Han skriver att framtidens toppmöte är ett steg, det är ett viktigt steg. Han citerar här. Det är bara ett steg av ansträngningar för att täppa till klyftor och göra FN mer effektivt när det gäller att ta itu med dessa utmaningar. Ja, Sison som har sagt detta konstaterar också att arbetet med att göra FN till en världsregering kommer att fortsätta med framtida möten, inklusive andra världstoppmöten för social utveckling. Det andra världstoppmötet för social utveckling ska sammanträda 2025, nästan 30 år efter det första världstoppmötet för social utveckling i Köpenhamn, Danmark. FN säger att toppmötet 2025 syftar till att återuppliva stödet för de åtaganden som gjordes i Köpenhamn och främja FNs 2030-agenda för hållbar utveckling. En sak är klar. Framtidens toppmöte, framtidspakten och förklaringen om en planetarisk nödsituation behöver mer uppmärksamhet och snabbt. Annars kommer de fritänkande människorna i världen att hamna i samma position som vi ofta har befunnit oss i. Att se tillbaka till det förflutna med fördelen av facit i hand och önska att vi hade uppmärksammats innan det var för sent att stoppa utvecklingen av teknokraternas stat. Ja, här vill man alltså ha bort den nationella suveräniteten och den individuella suveräniteten. Alla ska styras in i samma fälla. Alla måste tycka lika. Alla måste tänka lika. Alla måste göra lika. Det här är djävulens plan. Djävulens agenda för den här världen. Och alla måste tro lika. Det är ju det han vill komma åt mest av allt. Eller hur? Det är mycket som man blir upprörd av när det gäller detta. Men vi ska absolut inte göra som Anders Arborelius säger.
Vi ska inte söka någon avgud eller tillbe någon avgud eller be någon avgud om varken bön eller förbön. Det är spiritism att ta kontakt med det döda. Det är förbjudet i Bibeln. Förutom att detta då inte ens är en människa det handlar om, utan en demon. Och det ska vi inte ha någonting med att göra, utan vi ska fästa blicken på Jesus, som Hebreerbrevet kapitel 12 säger. Håll oss till honom, trons upphovsman och fullkomnare. För han har sagt, det står i Filipperbrevet, att det han har påbörjat, ungefär så står det, att det han har påbörjat kommer han också att slutföra. Så det vi ska göra, det är att ha blicken på honom, hålla oss till Herren. Det är vad vi är uppmanade till. Förutom allt det som naturligtvis är naturligt för den som är kristen. Att vara bedjande, att vara vaken. Förstå vad som händer så att vi inte luras in eller lockas in i någonting som är mörker och inte ljus. Och det är väldigt mycket sånt som pågår i den här tiden. Men vi får lita på Gud, för vi vet att han är trofast. Det var mycket information, den här profetiska uppdateringen, men det är ändå väldigt viktig information som vi behöver känna till. Så jag önskar er en fin dag, Guds välsignelse och shalom.